Hur går det att steka igen? Ja, det är skit. Brinner det ingenting, eller? Jo, ja, lite. Ja. Ska jag ringa din på Sano, eller? Ja, ring. Ring till Dimpen. Han är brandsoldat. Ja. Fan vad god det är stecken. Kom igen nu. Ja, men jag slutar med att du slänger dig själv på elden. Jag skiter i vad du säger. Hans, har du ett sånt långt